Andas ut, kom bak. Klockan är 7:15 på kvällen och tjejerna i Umeå IK träffas för ett av sina yogapass. Sen i början av februari har assisterande tränaren och yogaläraren Tina Norlund tränat laget med hjälp av de flera tusen år gamla asiatiska teknikerna. Du återhämtning, du blir smidigare i kroppen, vi jobbar också mycket med den mentala styrkan. När det dyker upp nervositet och spänningar och olika sorters motstånd på planen så är att kunna gå igenom det och ändå gå ut och göra det vi ska, även fast vi är rädda och nervösa och allt som kan komma dyker upp som är naturliga reaktioner. Långa djupa andetag eller eldandning. Det var bland annat med yogans hjälp som Tina Norlund själv hittade tillbaka till ett liv utan anorexi och utmattningssymptom efter många år som elitidrottare. Nu driver hon vid sidan av jobbet i UIK ett eget företag för att hon vill inspirera andra. Jag har yogat en hel del själv och vet också hur det är att vara elitidrottare och vad det innebär. Och då ta hjälp av yogan och både individanpassar och så köra i grupp. Det är otroliga effekter. Jag har märkt att man har blivit mer medveten. Dels om tålamod, acceptans, hitta sitt eget lugn. Tror du att yogan gör dig till en bättre fotbollsspelare? Det kan hjälpa. Ja, dels det fysiska, att man blir mer rörlig. Jobba med sin nervositet, kanske innan match. Är det yogan som ska ta UIK till toppen igen? Bland annat. Vi ser till helheten och det är ju svårt kanske att köra 10 pass yoga i veckan och tro att vi ska bli världens bästa lag. Men det är en del av det.